Bra, tack så mycket. Jag har framförallt tre områden som jag, och det finns många kring utmaningarna och riskerna, som jag vill lyfta i den här diskussionen. Den första utmaningen kopplar väldigt mycket just till de demokratiska frågorna och handlar väldigt mycket om att vi påverkas otroligt mycket genom de nätverk vi ingår i via sociala medier. Vi får mycket av våra nyheter från våra nätverk. Det här gör ju att våra demokratiska röster påverkas genom olika intressen. Och det här är en väldigt viktig fråga för oss att börja diskutera, analysera och börja agera kring. För att om på det sättet som vår demokrati är uppbyggd så är kanske inte demokratin helt anpassad just nu för de influenser vi får från privata intressen, från andra nationella intressen, i vårt röstande och i vårt beslutsfattande och i vår påverkan i politiken. Så att jag vill absolut säga att det är en av riskerna vi måste fokusera på att hantera framöver och se till att möjliggöra för medborgare att kunna få objektiv och sann information och riktiga nyheter så att de kan forma åsikter och helt enkelt delta i demokratin på ett aktivt sätt på bra grunder. Det andra som jag skulle säga är otroligt viktigt att fokusera på är också att relatera till detta, fokusera på att samverka kring cybersäkerhet på helt nya plan. Därför att cybersäkerhet i nuläget utvecklas snabbt, men inkluderar inte ännu alla de risker som området inkluderar. Vi har allt från malware, virus, vi har olika typer av riktade attacker, vi har olika typer av problem som uppstår också på grund av den mänskliga faktorn och på grund av att individer inte är tillräckligt utbildade i cybersäkerhet. Så det skulle jag säga också en viktig fråga att samverka kring och en risk att inte vi är tillräckligt utbildade som organisationer och som individer. Den tredje utmaningen som jag skulle säga är också att i och med att den här utvecklingen kommer så pass snabbt och många organisationer självklart vill ta vara på digitaliseringens möjligheter så har vi ett ganska stort behov på ganska kort tid att hjälpa många individer att skaffa den kunskap man behöver för att kunna möta morgondagens arbetsmarknad. Och det skulle jag säga också en utmaning i termer av hur kan vi tillräckligt snabbt, tillräckligt agilt och anpassat kunna möta morgondagens arbetsmarknad utifrån de strukturer vi har idag. Tack Claudia igen och sen går vi vidare till Jan Gulliksen och när vi väl så småningom kommer igång med den politiska diskussionen och politiska inspelningen så har också panelen möjlighet att ge några korta kommentarer till de olika uttrycken som kommer att presenteras genom, från olika utskotten. Men varsågod Jan. Tack så mycket. Alla säger så mycket bra saker så att det är svårt att veta vad man ska fylla på med i det hela. Men en viktig punkt tycker jag att betona är att inte få för sig eller tro att digitaliseringen nu är ett litet projekt som vi ska hantera om vi kommer att vara klara 2020 eller 2027 eller något sånt. Utan det här är faktiskt en hel samhällsförändring som precis bara har börjat och det kommer fortsätta vara på det här sättet. Så vi måste anpassa väldigt mycket av de rutiner och regler och sätt vi gör saker och ting till det digitala samhället. Det kommer till exempel betyda att vi kommer att behöva ha en mer lättrörlig politik. Vi kommer att behöva ha en mer agil lagstiftning i de här sammanhangen för att kunna möta de förändringar och utvecklingar som vi har i samhället. Vi kommer att behöva hantera arbetsmarknadsfrågorna och den tillväxten som behövs där inom och kompetensförsörjning inom sammanhanget. Vi måste se till att alla organisationer och institutioner som behöver förändras och utvecklas till följd av digitaliseringen faktiskt gör det. Jag brukar själv ofta lyfta upp min egen organisation som en av de mest trögrörliga i de sammanhangen att få universitet och högskolor att förstå att utbildning kommer att behöva ske på ett annat sätt i framtiden. Och det enda som har protesterat mot det är regeringen själva som säger att regeringskansliet förmodligen är den organisation som är ännu mer försöklig. Man måste också förstå att de satsningar som behöver göras måste få kosta. Och att vinsterna kommer, och de kommer senare, de kommer i andra former. Men om man inte gör de investeringar som behöver göras i de här sammanhangen så riskerar man lätt att halka efter. Och de vinster som man kan få och åstadkomma i de här sammanhangen, de är enorma i det här. Så därför gäller det att vara med på det. Tack! Tack Jan, och så slutligen Ulf, 2 minuter. Ja.
Tack. Det här med den digitala revolutionen. Jag brukar jämföra den digitala revolutionen med den industriella revolutionen. Och då blir ju frågan lite futtig. Vilka risker och möjligheter ser du med den industriella revolutionen om man har ställt den på 1800-talet? För den här samhällsomvandlingen är så stor så den är liksom omöjlig att kommentera i form av möjligheter och risker. Och som tidigare talare har sagt så befinner vi oss dessutom bara i början av den. Jag skulle vilja lyfta fram en sak i alla fall. Och det är att om det är något för denna kommunikationsteknologiska digitala revolution står för så är det ju ändå ett nedrivande av reella gränser. Och därmed blir det ju en del i det tidigare kallade globaliseringen där makt och ekonomi internationaliseras. Och så var det. Ett bekymmer är att de institutioner, främst de politiska institutioner som ska hantera makt och kanske också ekonomi är ju nationellt baserade. Det finns ju ännu inget globalt logos, något internationellt folk som väljer en världsregering. Utan de politiska systemen är reglerade inom nationalstatens territoriella gränser. Och där blir det en diskrepans i förhållande till var makten och de reella politiska besluten egentligen fattas. Överstatliga, olika överstatliga organ och i olika nätverksorganisationer. Och det urholkar då på kort sikt den representativa demokratiernas legitimitet. Det blir omöjligt att utkräva politiskt ansvar av personer som befolkar de valda organen om det är så att de reella maktbesluten fattas utanför dessa folkvalda organ. Vi är inte där än, men jag tror att det är en viktig sak att hålla ögonen på framåt. Då så. Tack Ulf. Och i den mån det finns tid i slutet innan i Anderssons avslutningstal som blir uppsummering, så kommer vi att släppa loss för